Allvarligt? Men du, det tar kan jag ta där. SLU. Men vad fan? Nej. Nej. Det är ju inte okej. Så vind du inte kan på. Ska vi göra det igen nu? Åh, herregud. Och så den här musiken till. Nu ska vi se på makarafin eller annat. Kommer du inte ut i bilen? Ser en ung tjej, Johansson? Ser inte knäppt ut.